Marklund och Hafsdalen i samarbete med Almi, företagspartner, Upphandlingsdialog Dalarna, Företagarna Dalarna och Bilstjärnan. Marklund och Hafsdalen är programserien för dig som vill lära dig mer om företagande och entreprenörskap, men också få underhållning och inspiration. Du får höra berättelserna om hur idérika människor startat sina företag och hur de fortsätter sitt företagande. Dessutom levereras tips i olika teman som vi belyser, som generations- och ägarskifte, offentlig upphandling, finansiering, styrelsearbete och hur det är att ha sitt intresse som ett företag. Så häng med oss under hösten 2021 i programmet Marklund och Hafsdalen. Jag känner varmt välkomna. Här är Marklund och Hafsdalen igen med det sista av höstens sex program som vi spelar in i den här mysiga miljön på Åkerblads gästgiveri, hotell och spa i Tällberg. Har ni någon gång funderat över den här hotellkulturen i Tällberg? Hur alla de här hotellen växte fram? Det har jag gjort och det här ska vi försöka reda ut i det här avsnittet av Marklund och Hafsdalen. Men vi ska även sammanfatta företagaråret 2021. Det gör vi tillsammans med Eva Cooper som är regionchef på Företagarna Mellansverige. Och så blir det musik också den här gången. Vi ska prata med Johan Eriksson som är företagare i musik och så ska han självklart spela lite också för oss. Men först, här sitter Anders Åkerblad som äger och driver Åkerblads gästgiveri, hotell och spa. Här sitter också Hans Jensen som är historiker och kan allt om Tällberg och hur den här miljön växte fram. Det känns faktiskt lite märkligt att säga välkommen till er två eftersom vi har kommit till er här i Tällberg. Men jag gör det i alla fall. Välkomna. Ja, tack så mycket. Välkommen att se jag också. Anders, vi sitter i en väldigt mysig miljö här hos dig. Berätta om lokalerna, om byggnaderna, om gården. Hur växte allt det här fram? Ja, det finns ju en historia ända till 1537. Så det är ju, varje rum har ju sin egen historia. Det här rummet är ju bara 40 år gammalt som vi sitter i. Men vi sitter angränsande till vinkällan som är från 1400-talet. På det. Och det här gården var ju den första gården i byn som hade egentligen Tällberg 1:1A från början. På det. Sen har det ju generationer har det byggts upp och varit en stor bondgård på det. Sen på 1600-talet så var det ju 30-åriga kriget. Så var det tre bröder som åkte med ner till Tyskland och krigade och var en dog i Skåne, en dog i Lützen och den tredje vet vi ingenting om. Men det var ju en stor bondgård på den tiden. Och sen har det ju varit så att generationer, de som inte, det var ju alltid den äldste på gården som tog över gården och de andra fick flytta därifrån. Och då timrade de ju ner en stuga och så flyttade stugan. Så det finns ju gatugården som den här gården heter egentligen. Den finns ju både i Tibble och borta i Sollerön och där de bosatte sig. Hur många generationer är ni? Jag är den 20:e i rakt nedstigande led på det. Hur mycket stolthet bär du och familjen på skulle du säga? Vi tänker inte så. Alltså, vi lever på gården. Det är ju en gård, man växer upp på gården här. Man kryper och cyklar inomhus ibland med trehjuling från början och sådana saker. Så att stoltheten är väl att man försöker utveckla gården. Från att varit, när vi kom hem, jag och min fru då 84 så var vi 7-8 anställda. Vi hade en omsättning på 5,3 miljoner och vi var 7-8 anställda. Så att idag har vi 52 miljoner i omsättning. Vi är 45 anställda på det. Så att det är väl den stoltheten när man utvecklar företaget och försöker göra företaget bättre till nästa generation. Hur är det att växa upp på en sån här gård och även växa in i rollen att driva gården? Ja,
Det är så svårt. Vi tänker inte på det. Det är bara naturligt. I och för sig så blev jag inkastad som vd för företaget när min far gick. Fick en ögonsjukdom och hux flux blev blind. Han var 61 år då och jag fick ta över ansvaret för hela gården och alltihop. Och det kändes ju tungt. Var det självklart att det var du som skulle ta över verksamheten? Nej, som kommer man härifrån Leksand så är det ju hockey som gäller. Och det var gjorde det för min del också. Man började i Leksand och gick på hockeygymnasium och så här saker och spelade med Thomas Jonsson i TV-pucken och så här saker. Skulle göra det, men jag åkte på en smäll så att jag blev överkörd av en Mora-spelare. Så att jag fick ligga 4 månader i sängen och då började man tänka på annat. Så kom jag till min pappa och sa att jag kanske kan söka in på restaurangskolan. Och då började man den biten och gick i restaurangskolan 2 år och sen fick jag jobb nere i Paris. Jobbade på en krog inne i Paris 1 år och sen flyttade jag över och jobbade 3 år i Tyskland. Och sen flyttade jag hem och sen träffade jag min fru. Men var det självklart att hon skulle hänga med på den här resan och sen Nej. Dina döttrar? Nej, det är samma med mina döttrar också. De har ju, det måste vara frivilliga, annars går det inte. Så att både Rosanna och kom ju också en dag, hon var mera inredningsdesign som hon var intresserad av. Men så var det en föredrag i Leksands skola där de berättade om utländsk utbildning. Så hon kom till mig sen och sa att pappa, jag vill inte gå på någon svensk restaurangskola utan ska jag utbilda mig inom restaurangbranschen då vill jag ha det tufft. Så då vill jag flytta ner till Schweiz och börja jobba där. Och hon fick det verkligen tufft. Alltså det är 3 år stenhårt på det. Och sen din andra dotter, hon jobbar också här? Ja, den andra dottern också. Hon började utbilda sig först till spaterapeut i Stockholm. Och men kom också en dag och sa att hon ville eventuellt gå skola. Hon sökte in till IHL, då, det är världens äldsta hotellutbildning i Lausanne. Och jag sa det till henne, ja jag sökte ju det. Det är 3000 som söker och tar in 300 per år. Så att du söker ett par år så kanske du kommer in. Och hon kom in för det första ansökan. Så att hon har varit där nere i 5 år. Och träffat en svensk kille som är här och jobbar nu också. Då. På grund av pandemin, de flyttade efter skolan så flyttade han till London. Men där slog de ju igen hotellen då när pandemin kom. Så då ringde de och sa att kan vi inte få flytta hem och hjälpa till. Och det är jag tacksam för. Och det är Lovisa det. Hör du, jag måste fråga dig. Du känner säkert till den här gamla tv-serien Fawlty Towers, pang i bygget. Den vill jag inte se. Hur mycket likheter har du med... Nej, men jag kan inte se på den. Det finns allt för mycket likheter. Det gör det? Ja men ibland är det så att det går fel från incheck till gäst till de reser. Att det är fel på rummet, är det fel på någonting hela tiden. Det är klassiskt. Är det så dina dagar ser ut? Inte komiken och att det blir fel, men att du är med och styr upp på många ställen. Jag är inte nu längre så mycket. Jag försöker hålla mig lite på sidan om. Sen nu har jag ju då Rosanna som är hotellchef och Lovisa Särsta som håller i restaurangen. Så att jag försöker hålla mig lite bakom. Ändå har jag kört hårt i 35 år här så försöker hålla mig lite bakom. Men du kan skratta åt... Ja. Fawlty Towers. Ja. Men jag tittar ju inte på det. Så att... Nej, men det är nöjda gäster. Alltså, det är det som är sporren. Och det är det som... Jag har ju gått i väggen 2 gånger. Och det när man utvecklar företaget och man får nöjda gäster och de kommer tillbaka. Vi har ju otroligt mycket stamgäster som kommer. Så att vi är ju fullbokade från augusti månad så är vi redan fullbokade för jul och nyår. Som kommer varje år tillbaka och de blir som en familjemedlem och kommer de inte så känns det konstigt och kommer de på en annan årstid så känner det ännu mer konstigt. Men du ska vara här vid jul, inte vid midsommar och så. Så att, men det är härligt på det sättet man får de kontakter med kunder. Det är det som är drivkraften i oss att jobba. Hur ser den typiska
besökaren ut hos er? Finns det någon typisk besökare? Nej, det är ju olika. Vi har ju inte, vi är inte så mycket konferensställe. När vi byggde till vårt spa för 10 år sedan, då hade vi ju mycket äldre personer, 60-65 plus, som var oftast här också. Sen byggde vi till den här spadelen och sen sjönk åldern till runt 35-40 års åldern på det. Så att, och konferenserna då, på den tiden hade vi 20% konferens och 80% privata. Så att vi har ju klarat pandemin. Vi till och med ökade förra året, som var ett riktigt svart år för hotellbranschen. Så att vi ökar bara, ja, vi är glada att vi kunde hålla samma siffror som förra året. Det här året har vi ökat 18% i omsättningen på det. Och nu är det ju mer pensionärer som kommer på vardagar och sen är lite yngre, kanske på helger. Nu när recessionen har släppt lite, så är det också mycket mer familjer som kommer med mor och morfar, och de bjuder in barn och barnbarn som träffas, och det blir större grupper nu. Så att det, och det är trevligt. Det är tuff konkurrens. Det finns många andra anläggningar. Och vad är det som ni har som sticker ut i den här branschen? Jag vet inte. Det är svårt för mig att säga det. Vi försöker ju ha den här familjära känslan. Att det ska ju, det ska inte vara som ett klassiskt stadshotell, eller som man säger, med raka korridorer. Så att det här är ju mycket vinklar och vrår, eftersom det är en bondgård. Så det, gästerna är väl lite vilsna i början och hittar matsalen och sällskapsrum och såna här saker i sina rum. Men att ja, vi försöker ha den här, ja, familjeatmosfären hela tiden. Att, det finns lite småbarn i familjen som kommer hit och såna här saker. Så att, det är väl det vi försöker jobba efter. Och sen försöka ha en så hög klass som möjligt. Men det är ju tufft idag med personalbristen som vi har i branschen. Det är ju extremt tufft att få bra och kvalificerad personal. Går det? Ja, vi försöker ju. Vi försöker hela tiden jaga. Vi får ju nu, när vi flyger in någon kock här nu från Polen som kommer hit på torsdag, som vi behöver extra in för helgen och jul och nyår och såna här saker. Så att det, alla skriker ju efter. Man ringer på bemanningsföretag och alla säger det. Vi har inga att skicka. Kan du säga något om siffrorna? Hur många besökare har ni på ett år här på den här gården? Vi har ju så här runt 85 000 matgäster på det. Och vi ligger väl runt 28-30 000 boende gäster på det. Så vi har ju en hög beläggning. Vi ligger snittigt, ligger vi upp på en 65%. Sommartid så ligger vi uppe på 98% beläggning på det. Hur hett är det att åka till Åkerblads nu i december? Ja, det har ju varit fullbokat. Helgerna har ju varit fullbokat sedan länge på det. Sen är det väl lite mindre, mindre och mindre. Det kanske ligger på 60% beläggning nu under vardagarna då på det. Men vi har väl i snitt kanske 70-80 gäster på en söndag. Och det är ju inte egentligen normalt. Söndagar brukar ju vara låg beläggning, men vi ligger extremt högt. Alltså. Hur mycket tycker du om det här livet då? Ja, det är väl, det är både för- och nackdelar finns det ju. Det är just det här som jag sa, kundkontakten med gäster, den är ju fantastisk när det är positivt. Och sen är det tuffa är när man tycker att vi är helt värdelösa, vi serverar dålig mat eller dåliga rum eller såna här saker. Så att det är det. Sen är det väl också det här, det är slitsamt. Det är ju, jag har ju inte haft semester sedan september 2019. Jag har ju bara funnits här hela tiden på det. Så, att, så nu ska jag försöka få kanske en vecka här nu före jul, så komma iväg på det. Så att. Och de där dagarna när du springer runt och jagar möss i köket och hälsovårdsinspektören efter dig, de är inget kul. Jag har inte sett någon möss där. Så att Nej, jag skojar bara. Hans, kan du ge oss en någorlunda kort version utav hur det blev som det blev i Tällberg, den här hotellkulturen? Ja, det är lite kanske för mycket att säga att jag är historiker, men jag är guide i Tällberg och guidar ett Holgaret, ett tusental gäster, och Tällberg är ju ganska unikt. Det är väl Sveriges, eller
höll på att säga världens, Sveriges hotelltätaste by med 8 hotell på 300 invånare. Och hur det har blivit så där, det är ju en lång historia. Det började början på 1900-talet när kultureliten i Sverige besökte Siljansområdet och Sjurberg och Tällberg då i första hand. Man åkte hit och inte till Thailand och Västindierna. Man åkte till Tällberg. Och kultureliten byggde ju sina semesterhus eller sommarhus här uppe. Och det blev inne att vara i Tällberg. Och där började hotellutvecklingen ungefär 1905-1908 med någonting med Johanssons pensionat då, som sedermera blev. Flyttade upp till Tällbergsgården som Jerks bror driver. En konkurrent. Nej, en kollega. Men det intressanta med Tällbergshotellen som du var inne på lite, Anders, det är att inget av hotellen i Tällberg är byggt som hotell. Så alla är alltså gårdar, privatbostäder som har expanderat och byggt ut. Så hotellen är ju inte kvadratiska Sheraton-stil på, utan det är gårdar och det är som har byggts ut och gjorts vidare. Så det ger ju charmen till Tällberg. Var det här en möjlighet att tjäna extra pengar eller blev det så här på något annat sätt? Nej, det kom ju från Mälardalen, stockholmare som skulle upp och ha frisk luft, heter det på den tiden. Det var innan pandemin. Då ville man ha frisk luft komma ut. Och då hyrde man ut sin övervåning till gäster. Då, och sen växte det mer och mer. Till slut insåg man att det finns en potential i det här att tjäna pengar. Så att mycket av det här bondesamhället som var tidigare, det upplöstes och blev turismnäring istället. Man livnärde sig på turisterna i första hand. Då. Så att det blev utvecklat så folk kom hit och mer och sen blev det så att säga många som hit. Och tack vare den här intresset för Tällberg, och det är ju, finns ju mycket, alltså det är väl lite att Tällberg är lite Dalarna och det är lite Sverige i miniatyr. Här finns det så att säga idealbilden av Sverige, det är den som tror jag ligger bakom. Och dalkarlarna och kullorna, de var lite speciella att titta på, ja, också. Oh ja, det är de fortfarande. Ja. Ja. Det är fantastiskt egentligen att Tällberg har fått den utvecklingen. Nu har vi ju någonstans, vad kan det vara, runt 300 000 besökare årligen. Det beror lite hur man räknar. Och hälften bor väl på hotellen och hälften är väl dagsbesökare. Så det är en unik plats i Sverige kan jag säga. Skiljer de här hotellen sig något mot hotell på andra områden, i andra områden utav Sverige, skulle du säga? Ja, jag har jobbat på SAS innan så jag vet, jag har sett lite av världen, men jag kan säga att hotellen är mer familjärt ska jag väl säga i Tällberg, i och med att många de har familjedrivna hotell, va? Man blir hälsad av gästgivaren när man kommer och så. Det är lite mer familjärt tycker jag. Det är inte stora hotell, va? Och så är varje hotell unikt, det är det som är. Och jag menar, ska man till Tällberg så är det 8 hotell, så kan man ju tillbringa åtminstone 8 år här uppe på olika hotell. Så det är som gör. Sen måste jag ge lite till Anders här att som boende i byn och guide så får man ofta frågan, vilket är det bästa hotellet? Ja, så det kan jag nog inte svara på riktigt av olika skäl. Men Åkerblads är bra. Och äldst, vad jag förstår. Ja, och som hotell är det inte äldst. Men som gård, det är ju den säkrast äldsta gården i Tällberg. Vi befinner oss ju på just Åkerblads. Vad är det som är speciellt med det här stället? Får du berätta, ska jag? Alltså, i dina ögon? Ja, det är ju väldigt välrenommerat. Jag vill faktiskt komplettera det lite, Anders, att det är en liten annan stil på gästerna på Åkerblads. Alltså det är lite mera, vad ska man säga, vinkännare, lite mera, alltså det är en mer sofistikerad publik. Men Åkerblads har jag god renommé, och både mat och hotell, va? Så det ska vi inte underskatta. Så det har hög renommé.
den här verksamheten, på, vad har den för betydelse i byn, samhället men också regionen? Hur påverkar? Ja, den, alltså för byn är ju helt beroende av hotellnäringen, liksom hotellnäringen är beroende av byn. Vi är ju ömsesidigt beroende av varandra. Sen tror jag att i och med kanske Tällberg Forum som var mellan 2005 och 2013 där Bo Ekman satte Tällberg på världskartan, så har vi ju så att säga blivit en markör för både för Sverige och Dalarna. Så att jag tror att Tällberg har fått en väldigt hög igenkänningsfaktor ute i världen. Man vet om vad Tällberg, oftast vet om vad Tällberg är, och Tällberg Foundation då, som var involverad under den tiden, är fortfarande aktiv runt om i världen. Så att här har vi haft många utländska presidenter och kungligheter. Det gör att jag tror att det betyder väldigt mycket för regionen, mer än man tror faktiskt. När du går runt och guidar, Hans, finns det någon kul historia som du brukar berätta? Oh ja, det finns många historier. Har du någon? Vi kan få höra. Alltså, vi brukar säga att dalfolket är lite speciella. Och det, nu är ju jag inflyttad. Och det är ju så att merparten av Tällbergsborna har flyttat hit. Och lite på fastighetspris fram. Men det finns ju att dalfolket är speciella. Det, en av dem som grundade Dalekalia hotell, ett annat hotell, som byggdes av en som är Gösta Mitta Gläffler i början på 1900-talet, 1910. Han bodde förresten på Åkerbads under byggnationen. Han byggde den här stora gården då som en semesterbostad. Eller han var ju då en väldigt känd person i kulturkretsar. Men dalfolket tyckte lite illa om honom. Han kom där och var stroppig och hade automobil på den tiden. Och man la ut stenar och annat för att hindra honom att kunna åka här. Så att, men trots det så byggde han klart sitt stora hus där. Och bjöd in många. Han var bland annat god vän med Alfred Nobel. Och grundade Nobelmiddagarna. Så det är en väldigt viktig person där. Men lite av det här att dalfolket är speciella. De gillar inte den här inflyttningen. Blev han accepterad till slut? Jag tror det. Jag, det var lite fejde med tomter och tomtgränser, men jag tror att han blev... Men mycket av det här, nu börjar ju, i och med att vi är flera inflyttade än en generationsboende här, så har det väl börjat lite bättre. Men som sagt, dalfolket är ju känt för att vara lite speciella. Jag kan ju flika in en grej där, att när de byggde, Mikael Leffler byggde det, så flyttade han in här. Och mina förfäder, min farfar och farfars far, de flyttade ut i uthusen. Han flyttade in med 20 bekänter, hade han med sig. Han tog över det? Ja, mer eller mindre. Och de var ju timmermän från början. Då. Så att de var ju med och byggde upp själva Dalekalia till där det blev. Och det, en rolig grej, det var ju när hans festkokerska, när det var klart, skulle komma hit. Så kom han ju med tåget till Tällberg och... sonen som bodde mitt mot hotellet här, som heter Viktor Sjöberg, skulle hämta henne. Och med häst och vagn, och så kom han och åkte ner här förbi Åkerbras, och så skulle han svänga en tvärsväng upp mot Dalekalia. Men han svängde så tvärt så att, nej förlåt, det var en kusken som svängde tvärt. Och hon föll ur vagnen i en dynghög. Oj. Och den mannen då som heter Viktor Sjöberg gick och tog upp henne och hjälpte henne upp från den här dynghögen, och de fattade tycke för varandra. Och hon kom aldrig upp till Dalekalia, utan hon stannade kvar, och sen jobbade hon 53 år hos oss i köket. Mm. Han hittade sin käresta i dyngan. Ja, var det. Så att det... Du Anders, vilka stora utmaningar har ni framför er här? Oj, utmaningar, det är ju i behålla, försöka hålla kvaliteten. Det är den största utmaningen. Sen vill ju jag, som sagt, som jag sa från början, är ju utveckla företaget, som jag berättade lite grann förut om, att vi försöker sprinkla hotellet. Det blir större och större krav med brand och sådana här saker. Och förhoppningsvis så ska jag nästa år vara fossilfri på hela hotellet, så att vi inte har någon olja överhuvudtaget. Vi måste idag spetsa olja med olja, för att bergvärmesystemet räcker inte till. Vi har ju byggt på och sen blir en flaskhals, så att det har blivit mer och mer olja. Så att,
Nu ska vi väl investera nästan 10 miljoner för att få en bra pellecentral så att vi sänker koloxiden med 94%. Det är väl en stor utmaning för oss, för jag måste tänka på miljön så mycket som möjligt. Så köper du elbil också, va? Ja, elbil hämtar vi alla gäster med, absolut. Sen är det väl att behålla ryktet och sådana här saker. Det är tufft på marknaden, och vi konkurrerar ju inte bara internt. I Tällby är vi ju kollegor och konkurrenter, men vi konkurrerar ju inte bara här. Det finns ju, varför ska man åka till Åkerbras eller Tällby? Man kan åka lika gärna ner till Paris med billigt flyg och sådana saker. Det finns ju alltid den motiveringen. Varför ska vi lägga så mycket? Varför ska vi lägga 7-8 tusen när vi kan åka till Paris lika gärna? Så vi är ju internationell konkurrens som har kommit mer och mer. Men det finns alltså en potential, utländsk potential i Tällberg. För att jag har haft förmånen att guida kinesiska grupper här. Och de är helt lyriska. De är fullständigt... De går bara och tittar med sina mobiler och... Så att det finns en utländsk sida, en potential till hit. Och svenskarna kan åka till Paris om kineserna kommer hit. Stort tack Anders, stort tack Hans. Vi ska som sagt ta ett litet break, och när vi är tillbaka då blir det musik här i Marklund och Hafsdalen. När man ska utveckla ett företag så brukar det vara en väldigt bra idé att sätta upp ett tydligt mål. Att man har en vision. Vad vill jag uppnå med mitt företagande? Vart ska jag? Det är det på något vis som pekar ut riktningen. Om man inte har ett tydligt mål, då spelar det egentligen ingen roll vilket håll man springer åt heller. Så därför är målet och visionen en bra start. Och det är också en bra start när man ska skapa eller bilda ett team. Då är det viktigt att teamet har en gemensam målbild, en gemensam vision. Vart ska vi? När man ska bygga ett team så finns det ju många saker man bör tänka på. Man kan ju se det så här att definitionen på ett team. Teamet ska ju vara större. Summan av teamet ska vara större än teamets beståndsdelar eller teamets medlemmar. För det handlar ju om att samla kompetens, erfarenhet och kunskap för att på ett smartare, effektivare sätt nå de här målen. Som jag sa inledningsvis så är ju målet, företagets mål och företagets vision, det är en bra start innan man börjar sätta ihop teamet. Och här har vi på Almi väldigt bra verktyg för att stötta er i den processen. Just att sätta upp och förtydliga vart ska vi, vad är vår vision, och därefter bryta ner det här i delmål som vart och ett leder mot huvudmålet. Och när man har kommit så långt, då kan man också börja titta på handlingsplaner. Och här har vi, som jag nämnde då, bra upplägg för att ni ska komma igång med processen. Om du vill utveckla ditt företag, då tycker jag att du ska ta kontakt med oss på Almi. Siri Andersen Nyssenen heter jag, jobbar som pensions- och försäkringsrådgivare på Handelsbanken i Dalarna. Vill du som företagare ha hjälp med din pensionslösning och översyn över den, så hjälper jag jättegärna till. Vi kan träffas på våra kontor runt om i Handelsbanken Dalarna. Alternativt att jag kommer ut och besöker er på ert företag. Självklart även digitala möten. Det är upp till er. Hör av er till oss på Handelsbanken Dalarna, så hjälper vi till att skräddarsy just de pensionslösningarna som passar dig och ditt företag. Små. Att regndroppar faller som tårarna gör, det rår inte stjärnorna för. Älskling, jag vet hur det känns när broar till tryggheten bränns, fast tiden har jagat oss in i
en vrå i himlen så oskyldigt blå. När vi växte upp lekte livet, vi var evighetens hopp. Det var helt självklart att vår framtid skulle bli oförbrukat fri. Somras svepte fram, jorden värmde våra fötter där vi sprang. Rågen gungade och gräset växte grönt. Hela livet var så skönt. Himlen är oskyldigt blå. Som ögon när barnen är små. Att regndroppar faller som tårarna gör, det rår inte stjärnorna för. Älskling, jag vet hur det känns när broar till tryggheten bränns. Fast tiden har jagat oss in i en vrå, himlen så oskyldigt blå. Frusna på en strand flyg vi med drakar medan tiden flöt i land. Vi var barn som ingen ondska kunde nå. Himlen var så blå. Nu tar molnen bark. Jag var förblindad av att solen sken så stark. Men mina ögon kommer alltid le mot dig. Kan det begäras mer av mig? Himlen är oskyldigt blå. Det djupaste hav lika så. Att regndroppar faller som tårarna gör, det rår inte stjärnorna för. Älskling, jag vet hur det känns när broar till tryggheten bränns. Fast tiden har jagat oss in i en vrå, himlen så oskyldigt blå. Är himlen så oskyldigt blå. Tack Johan! Tack så mycket! Grymt spelat! Ted Gärdestad, det ska vi prata mer om alldeles strax. Medan du hämtar andan så välkomnar jag Eva Cooper som är regionchef för Företagarna i Mellansverige. Mer prat med dig alldeles snart också. Tack! Johan! Ja! Du är inte bara musiker håller jag på att säga, du är företagare i musik. Hur är det? Ja, det är fantastiskt kul att få hålla på med det man brinner för. Och det är, ja, jättekul. Jag driver i festival, bokar artister och skriver låtar också. Till och med dansbandslåtar jag bara skriver efter pandemin. Så man får pröva på lite allt möjligt. Ja, det blir utveckling av företaget. Ja, absolut. Ted Gärdestad har du tjänat en del pengar på, det kanske var fult sagt. Men berätta om din resa tillsammans med familjen Gärdestad. Ja, det har varit en jättespännande resa. Den började 1999 när jag var med i ett program som heter Sikta mot stjärnorna. Och satt och tolkade Ted i en peruk. Så ofta när man hittar bilder på Ted på nätet nu för tiden så är det inte bild på Ted. Utan det är i 90% av fallen bild på mig faktiskt. Så de har några bilder de brukar ta och det är jag som sitter i en peruk. Jag tycker de borde ju se skillnad, men ja, så det här ledde till att jag åkte turnerade med Teds bror Kenneth som berättade om texterna och träffade också Teds pappa Arne och mamma Margit där. Så att, ja, det var en väldigt spännande resa och ja, fantastisk musik. Hur många konserter har det blivit med Ted Gärdestad? Det måste ju vara hundratals. Ja, det är ganska många. Även här i Tällberg där vi sitter har vi faktiskt haft, på Klockagården hade vi, jag tror det var över, uppemot 20 föreställningar som var slutsålda allihopa för några år sedan. Så, sen har vi spelat i Stockholm på Skala teatern och
på Öland och lite runt om i Sverige. Det är många som tycker att du skulle ha varit Ted Gärdestad när den här filmen kom. Ja, jag var faktiskt och pratade med mig, men jag var för gammal helt enkelt. Så kan det vara. Nej, de hade nog tänkt ut Adam Pålsson, var nog liksom uttänkt innan de satte igång filmen. Men jag hade faktiskt den här idén och gick bara på den flera år, 20 år innan, att man skulle ha gjort en film och satt till och med och ringde upp. Och sen la man på precis, ungefär som när man var liten och förälskade någon tjej och sen svarar tjejen, så lägger man på. Så exakt så var det faktiskt när jag satt och hade idén. Men... För mig är du lite urtypen av en entreprenör, för du hittar på nya saker ideligen. Under pandemin då hittar du på någonting som heter... Säg det med en sång, där jag skickade musikhälsningar, både digitalt och fysiskt. Så jag åkte runt till hemma hos äldre personer och framförde hälsningar från deras barnbarn och barn. Kanske som bodde i Stockholm och vi inte kunde träffa sina föräldrar runt om i Dalarna. Så jag åkte runt lite här och sjöng utanför på deras trappa och... En del av dem hade inte träffat någon under pandemin, utan de har haft någon städerska som hade, har de gått i ett annat rum för de var så rädda för den här corona, man säger. Så att det var så mycket digitala hälsningar och så det var kul. Jag fick till och med ett pris här på Dalekalia Music Awards för det här, så det var superkul. Du har skrivit mycket musik. Hur många låtar har du? Oj, ja, jag har satt faktiskt och funderat på det lite nu. Jag har skrivit närmare 200 dansbandslåtar faktiskt, under någonting som jag aldrig hållit på med. Jag skrev en låt till Arvingarna för många år sedan, men sen hade liksom inte, jag hade varit i den världen, men sen fick jag ett jobb som programledare tillsammans med mitt band Partypolarna på Dansbandsveckan, där jag fick kontakt med dansbanden och frågade liksom, om ni skulle vilja ha en låt, hur ska det låta liksom, och sen så fick jag lite kontakter där, så sen har liksom ena. Så jag har fått iväg en massa låtar till de största dansbanden, så att det är jättekul. Det är en helt ny värld liksom. Man kan skriva om lite andra saker än det. Jag har ju ofta skrivit mycket om när vi förlorade vår son Jonathan, han föddes med navelsträngen åt halsen, så han gick bort 2005, och efter det så blev det många låtar om det. Så det är väldigt mycket personligt liksom. Och det här gör att man dansbandsmusik kan man skriva om lite andra ämnen, så att jag skulle tänka mig att tillsammans med mina egna låtar så är de bort kanske 400 sånger och sådär. Ja. Hur ser det ut i normala fall ett företagande för dig inom musikbranschen? Ja, vi började spela after ski upp i Sälen. Det var så vi började vår musikkarriär. Så jag spelade omkring 150 after ski-spelare per år då, sen i början på 90-talet. Och sen har jag utvecklat här till att boka andra artister inom after ski och företagsfester. Så mycket sånt är det. Så på vintern är det mycket afterski och sen på hösten och våren är det mycket företagsjobb. Och sommaren har det varit mycket turnéer på festivaler och från början var de här stadsfestivalerna. Vi spelade med mitt band Partypolarna, och sen har det blivit mycket visfestivaler när jag åkt runt och dels tolkat Ted och sjungit mina egna visor. Så att det har gått lite hand i hand. Jag tycker det är så kul att ha den här blandningen också. Kunna stå och sjunga partylåtar och rock'n'roll och sen kunna ha de här mer finstämda när man... Ja, lite mer känslosamma viskonserter, så att just att få den här blandningen och så nu dessutom dansbandet på det gör att det blir aldrig tråkigt liksom. Man kan, och sen när man arrangerar som en visfestival som jag också startade till Jonathans minne 2007 då, som jag haft i 14 år och haft uppehåll nu 2 år på grund av pandemin, men det har också liksom varit någonting att det blir så olika alltid, den ena dagen är inte den andra lik, utan det blir olika saker, fast ändå är det musiken som är liksom navet i det hela. När du växte upp, trodde du att det skulle bli så här då? Nej, jag var mer inne på idrott. Jag spelade fotboll och hockey och simma gjorde jag faktiskt också med Frölander. Men det blev musik sen. Musiken räddade mig från idrotten som man brukar säga. Nej, skämt åsido. Det blev så. Vi började liksom spela. Jag och min kompis Andreas, Johan och Boppen hette vi först. Och sen så startade vi Partypolarna. Sen växte det här liksom och vi hade väl ganska tur också, kom i rätt tid. I slutet på 90-talet var väldigt många företag som blomstrade i Sverige och företagsfesterna var väl på topp då. Och det är en ganska bra sätt att komma in, kombinationen med after skier och after beach som man säger på sommaren med de här företagsjobben gjorde att det gick att starta upp ett företag och det var en helt ny värld som öppnade sig. Jaha, kan man driva eget företag också? Så det var en lärorik resa och fantastiskt roligt. Det ser ut som du trivs ganska bra med företagarlivet. Ja, jag älskar företagarlivet. Just det här, jag brukar säga att man jobbar aldrig, man jobbar alltid. Liksom. Man känner igen det att man är alltid på
Men samtidigt kan man ju styra som man vill. Och... Vi ska föra en till låt med dig om en stund. Nu ska vi prata lite med Eva som har full koll på hur företagen och företagarna mår i den här regionen. När du hör företagare i den här programserien Marklund och Hafsdalen och när du är ute i din vardag, vad tänker du om alla duktiga människor som får väl lov att kalla dem? Ja, men de är otroligt duktiga och det är ju så mycket. Alltså att Johans berättelse här är ju ganska typisk och just den här glädjespridandet och den omåttliga energin som många företagare har. Det är ju otroligt roligt och givande att jobba nära så många olika företag inom olika branscher. Företagarna, vi är ju en organisation som samlar företagare. Vi är både Sveriges största företagarorganisation med 60 000 medlemmar i hela landet. Men vi är också Sveriges närmsta med 250 lokalföreningar. Och i de här lokalföreningarna så är det ju företagare som på sin fritid ideellt lägger ner jättemycket tid och engagemang för att företagare ska kunna bli mer framgångsrika i sitt företagande. Så det blir liksom det här engagemanget i kubik på något sätt. Ja, det är underbart. Vad är det som driver dig då i ditt jobb? Ja, om man backar bandet egentligen så handlar det väl om att jag vill att mina barn ska ha en framtid som är bra, att de ska ha en bra skola. Jag vill att det ska gå att leva och ha ett bra liv i den här delen av Sverige. Och för att man ska kunna ha det, för att vi ska kunna ha en bra samhälle och ett bra framtid, då krävs det företagare som skapar välfärd och jobb. Det är liksom nyckeln överhuvudtaget för att vi ska kunna bo här. Och det driver mig. Vi är i slutet av året nu 2021. Om du skulle sammanfatta det året och också ett år som kommer efter 2020 som var ett pandemiår som det uttrycks som. Hur skulle du sammanfatta det här året som har en sån övergripande bild på ett företagande? Nu har det varit väldigt speciell tid, absolut. Företagarna ger årligen ut en småföretagsbarometer. Och i årets mätning så kan man säga att det var inte så illa för småföretagen i Dalarna som man trodde att det skulle vara 2020. Då upplevde småföretagare själva att det här kommer att gå riktigt åt pipsvängen. Sen kan man säga att det gick riktigt åt pipsvängen också. Vi har haft den här undersökningen sedan början på 80-talet. Och det har aldrig varit sån liksom låg konjunktur och sån kris på alla parametrar. Och ändå var det en bättre nivå än vad man hade trott att det skulle vara. Men återhämtningen har ju också gått väldigt väl. Och det handlar ju också om många gånger av de här drivkrafterna. Man är problemlösare. Men vad som hämmar, det är också lite grann det som Anders Åkerblad var inne på. Det här bristen på att hitta arbetskraft. Och det är ju besöksnäringen som är så otroligt viktig i Dalarna. Som är ett verkligen starkt besöksnäringslän. När vi nu har möjligheten att verkligen starta upp med energi igen. Så finns det inte personalen kvar. Det är så många som har lämnat branschen. Och... för att gästerna ska få hitta tillbaka ordentligt så då krävs det ju också att det finns personal som serverar och lagar god mat och att det är service av världsklass. Det här är inte unikt och för varken Tällberg eller Dalarna. Vi hade för i oktober en stor gala i Stockholms stadshus inom företagarna när vi utsåg årets företagare i Sverige. Då fick vi begränsa antalet deltagare, inte av pandemiskäl utan för att det fanns inte personal i Stockholms stadshus. Du är en av dem som träffar flest företagare under ett år. Hur mår företagaren? Det är beroende på hur många anställda man har, kan vi säga. De som är många som är soloföretagare mår riktigt bra. Det betyder att om man inte har några anställda, man ror sig helt själv. De mår riktigt bra. Sen ser man också att de som har mer än 10 anställda, de mår också riktigt bra. Kanske ännu mer över 20, de mår de också bra. Sen så här, det finns det ganska många utmaningar för de som är de här ganska små men ett antal anställda. Stressnivåerna är riktigt höga och många gånger prioriterar man bort sig själv. Man tar inte hand om sig och man liksom, den här extra promenaden som man kanske skulle behöva ta liksom lägger man åt sidan för att man är så inne i det operativa samtidigt som man också har så mycket annat ansvar också. Man är liksom både, man kanske driver... Man är en framgångsrik rörmokare, men nu är man också IT-ansvarig, HR-ansvarig, ekonomiansvarig, kommunikationsansvarig. På ett stort företag så har du liksom avdelningar för varje del. Men här har allting en och samma person. Så inte konstigt att det finns en hög stressnivå där.
Du kanske redan har svarat på den här frågan, Eva, men varför är det så viktigt då med välmående företag? Det kanske finns fog för att förtydliga det ännu mer. Alla förstår inte det riktigt. Nej, men precis, så är det ju. Man mår företagen i Dalarna bra, då mår Dalarna bra. Det är väl egentligen så kontenta. Enkelt är det. Så enkelt är det, helt enkelt. Väldigt ofta, vi ser det både bland våra egna medlemmar men också bland allmänheten, att de viktigaste valfrågorna nästa år kommer förmodligen att handla om välfärden, skola, vård och omsorg, och hamnar nästan alltid i topp. Men även brott och trygghet, och båda de här frågorna, alltså vi kan inte satsa på skola och vård och omsorg om det inte finns några pengar som skapas. Och de här pengarna skapas ju av småföretagen framförallt. De senaste 30 åren så 4 av 5 jobb skapas av småföretagen. Så att det är det som kan vara lite beklämmande när man hör regeringsförklaringen till exempel, eller många gånger politiska program överhuvudtaget, så är det väldigt mycket pengar som man pratar om att man ska satsa på, men det är liksom ingen diskussion om hur man ska få dit pengarna. Man måste ju skapa dem innan man fördelar dem. Och var de kommer ifrån. Exakt. Du, vad gör företagarna för företagarna? Om du skulle värva en medlem, vad säger du till personen i fråga då? Varför ska man gå med i Företagarna? Det finns massor av skäl, och det beror ju ganska mycket på vilken företagare man pratar med. Väldigt många blir medlemmar först för att man vill vara en del av ett nätverk. Man kan känna sig ganska ensam, framförallt om man är en av de här soloföretagarna, att man får vara en del av en företagarfamilj, både lokalt och regionalt och nationellt. Det kan ju också vara att man faktiskt tjänar pengar på att vara medlem i Företagarna. Att du använder av våra förmåner så tjänar du väldigt snabbt in medlemskapet. De flesta stannar sedan kvar på grund av politiken. Och där är väl också vad som är en stor styrka av att vi finns både lokalt och nationellt och regionalt. Det är ju väldigt många frågor som inte bara har att göra med den lokala nivån till exempel. För att få ett bättre företagsklimat i Rättvik eller i Borlänge. Så där är det väldigt många gånger så, när man pratar med företagare, så kanske det handlar om skatter och arbetsgivaravgifter. Och saker som faktiskt inte beslutas av kommunfullmäktige. Utan det är, man behöver verkligen få med hela kedjan där. Så att det är definitivt en styrka också. Och tillsammans är vi starka. Hur skulle du beskriva företagarklimatet i den här regionen, och hur skulle du beskriva eventuellt en skillnad mot andra delar? Dalarna är en fantastisk företagarklimatsregion, och jag tycker, jag var inne lite grann tidigare i programmet på att man i Dalarna är lite speciell och man är väldigt, väldigt kär i Dalarna. Men det tror jag också är styrkan, att man är väldigt kär i Dalarna. Det är ganska lätt att komma överens om att man ska göra det som är liksom det bästa framåt, för att både politiker, tjänstemän och företagare är så extremt dalakära, och kanske ännu tydligare också, ja men Gagnefkära. Och om man då jämför det med de andra, jag jobbade då i Dalarna, Gävleborg, Värmland och Örebro län, och det är ganska stora skillnader mellan de här länen. Och där man kanske inte är lika bra på att skryta på vad bra man är i till exempel Gästrikland. Och jag tycker att det är verkligen en styrka i Dalarna. Fler borde vara som Dalarna. Så hur står då sig Dalarna jämfört med övriga regioner i Sverige? Jag är ju lite inne på det, man vill ha en rankinglista. Och liksom. Ja, men det beror ju helt och hållet på vad är man mäter. Det finns ju olika sätt att göra ta det. Ta något bra. Ja, ta någonting bra. Men en sak som det står så himla bra på, det är ju dels att det är ett väldigt, väldigt företagsamt län. Här finns det väldigt många företag jämfört med då jämstora Gävleborg till exempel. Så finns det flera tusen fler företag. Det är också ett väldigt organiserat län. Det är inte bara Företagarna som är en väldigt, väldigt stor organisation här. Det finns väldigt många organisationer och folkrörelser som är starka här. Så det är liksom ett engagemang som genomsyrar många delar av Dalarna. Och det står man sig väldigt väl jämfört med många andra län. Småföretagarna, finns det en organisation som heter också, eller hur? Den var du ute och turnerade med. Ja, vi gjorde faktiskt ett besök ända högst upp i norr, ända till Skåne i somras. Åkte vi runt 45 dagar on tour. Så det var
Dels var det fantastiskt för mig att komma ut och bara spela igen och samtidigt möta småföretagare. Och jag menar, egentligen så är det inte så stor skillnad, det är väl företag som företag. Men just den här styrkan som finns, att ja, det finns, fast företag har gått tufft, så finns det en väldigt framåtanda. Och det var häftigt att se de här olika företag vi besökte. Vad tänker du när du hör Eva prata? Ja, jag håller med henne just om det här att med företag och Dalarna, att det är så starkt förknippat, att det känner man. Jag är ju uppifrån Malung-Sälen kommun och när man ser alla blomsterna, det finns ju jättemånga både stora och små företag där, så att ja, jag håller med att ja, och det, just det som du säger med regeringen också, att man kan liksom få bita sig tungan ibland när man hör dem prata liksom om de stora industrierna där, men ibland nämner de inte ens företag och småföretag, utan att det liksom tas för givet lite kanske. Jag tänker känna ibland att det är en viktig del. Från din horisont, Eva, vad vill du göra för medskick in i 2022? Ja, det är ju svårt att välja vad man ska ha för medskick i 2022. Men det handlar väl egentligen om att fortsätta ha den här höga energinivån. Och har man klarat av den här den extrema kris som vi har varit med om nu, då kommer man klara av allting framöver. Varmt tack till Eva, varmt tack till Johan för att ni kom. Och Tommy, vad tänker du om innehållet i det här programmet? Vi har pratat om hotellkulturen i Tällberg och Eva har sammanfattat företagaråret 2021. Vad tänker du kring allt vi har hört? Ja, det här är väl ett av det svåraste att sammanfatta, tycker jag, nu när vi kommer mot slutet av programserierna. Men att få sitta i den här miljön, den här historiken med byggnader från 1400-talet, och det går som en röd tråd genom detta företagandet och företagaren, individen. Och det är något vi har försökt lyfta fram i de här programserierna. Och det vi får uttryck för här, det är glädje. Mycket glädje att man trivs med sin roll, med sin funktion, att man vill vara företagare. Vi ser också att det är en del av andra saker som bär Sverige. Men vad vore Sverige om inte den små lilla företagaren fanns? Med enormt driv, engagemang och allt vad som kommer ur det. Det känns som en bra sammanfattning, det här programmet i den här serien. Och vi ser fram emot nästa år och fler företagare. Ja, precis som Tommy sa så har ni i höstens 6 program av Marklund och Hafsdalen fått träffa kluriga, uthålliga och envisa företagare som i mångt och mycket bär upp det här landet. Och vi hoppas att ni har haft mycket glädje av innehållet i programmen, och det fina med Marklund och Hafsdalen är att ni kan se om de här programmen hur många gånger ni vill, om och om igen. Marklund och Hafsdalen säger hej då, detta med musik från Johan Eriksson, och ha det nu så gott där ute. Då tänker jag ta och avsluta med en egen sång som heter Farfars sång, som går så här. Min farfar hälsar på ibland, han leder mig med stadig hand och visar med en blick så klar en väg som jag ska ta. Han talar om sitt liv för mig och alltid hälsar han från dig. Min farfar är precis en sån farfar man vill ha. Min farfar säger så ibland, det här är ett annat land än det jag byggde upp en gång, en tid för länge sedan. För mig är svårt nu att förstå att allt det som vi trodde på och levde för är borta nu, det kommer ej igen. En dröm kan väcka oss till liv igen. Den ger oss svar på all vår längtan. En dröm som gör att vi två möts igen, fast tiden redan korsat våran väg. Min farfar hälsar på ibland, han talar om ett Samarkand. Där kommer vi att ses en dag, men inte riktigt än. Så vill du veta sanningen om livet, vad är meningen? Lev det som du lär, min vän, men glöm ej kärleken.
som gör att vi två möts igen, fast tiden redan korsat våran väg. Min farfar hälsar på ibland, han talar om ett Samarkand, där kommer vi att ses en dag, men inte riktigt än. Så vill du veta sanningen om livet, vad är meningen? Lev det som du lär, min vän, men glöm ej kärlek.